Hallå och varmt välkomna till en ny video med kanal. Idag har det kommit en del saker. För det första så har det kommit en dubbeluppgradering 81+. De här är förhoppningsvis helt okej. Okay. Vi kommer göra några av dem idag, kanske 5 eller 6 stycken. Men jag vill helst ha spelarvaren om jag ska vara ärlig. Jag älskar spelarvaren detta FIFA. Det har också kommit en 83+ garanterad spelare. De här är nästan aldrig bra. Jag ser ingen form av bra ur dessa. Men sist och minst har det också kommit en garanterad what if spelare. Men det ska vi ta och kolla på sen. Vi har först och främst ett dubbeluppgradering 81+. Kom igen nu, kan vi få... Jag vill mest bara se en walkout om jag ska vara ärlig mer. Kom igen nu. Det är bara en board. Det är en board i alla fall. Kan det vara 85? Nej. Romagnoli, 83. För att vara... så är det en 81 också. Helt okej okay, kanske. Vi gör några sådana här dubbeluppgraderingar 81+. Och ser om vi kan få något bra. Det är 7 sällsynta spelare. Jag vet inte om det är mycket eller om det är lite. Men... eller om det är helt okej okay, kanske. 30 som är inte jättemycket heller. Vi får sikta på typ 6 stycken och sånt. Andra, vi får inte ens en board. Nej. Okej, sällsyn spelar 83+. Det här är det tredje paketet vi öppnar idag. Jag tror helt ärligt inte att dessa kommer vara bra. De här paketen har aldrig varit bra, men vi får testa ändå. Jo, men det känns bara för bra. Ser ni, ingen walkout. Jag lovar att det kommer vara en 83 rated. Carlos Vela 83. Nej. Men jag litar på 81+ paketen. Vi kör ett till, det här är typ tredje sånt här vi öppnar idag. De här kommer definitivt vara bättre än 83 paketen. Men, så får vi ingen board. Kom igen, ge mig någonting. Buffon. Okej, denna gången kör vi 2 stycken. Vi får se om det är bättre om vi har 2 stycken i rad. Jag lämnar in en Kruse också som låg bredvid Buffon. Om 2 stycken blir varandra, är det bättre packlack då? Vi får se. Jag såg inte, nej. Sverige. Vi får Zlatan, jag tror inte att jag packat Zlatan förut. Sabitzer också, nej. Nej, vet ni vad, vi bara diskar honom, det spelar ingen roll. Om jag vill ha en 83 och äta sen så hämtar jag det bara. Men andra paketen nu, vilken Ibra i förra, kom igen nu. Walkout, snälla var någon bra. Det är bara en vanlig walkout. Sommar. Det är en walkout, helt ärligt, det är en walkout i alla fall. Och det är också bra för jag tror inte att jag fodder till... what if-spelaren paketet. Men nu tror jag att jag har det med den här sommar. 85 rating är ganska högt faktiskt. Men det är bra att det inte är mer än 30 kemi i alla fall. Men vi behöver lämna in Kai Havertz här. Och sommar. Och Ter Stegen. Jag vet inte om man kan få från första laget också. Men jag vill typ bara vass. Den dansken ser riktigt sjuk ut. Hans kort också. Att han inte är så hög bara kan i mittfältet. Men kom igen nu snälla. Tänk om spelare. Om man kan få från första laget vill jag ha Sancho. Men vi kommer inte få det, snälla. Det är walkout, jag tror att det är garanterad. Lila flammor. Vem är... Pepe. Nej, han är jättebillig, eller hur? Porto borde, han borde bli uppgraderad. Porto är ganska bra. Om jag ska göra en Real Madrid pass and present är det helt okej. Men jag tror att han är jättebillig. Va? Han klickbaiter mig. Men vi behöver hämta lite fodder. Så som tur är jag spelar lite squad battle. Så kom guld 3, det är inte det bästa. 10k dock, eller 11k och 2 paket. Vi öppnar dem och ser om vi kan få någonting bra. Guldpaket, premium, jumbo, kom igen. Ur första blandade här spelare fick vi ingenting. Snälla, snälla. Ingen walkout, ingen board. Det är kört. Okej, sådär. Ett litet tag senare. Jag har nu förberett med 3 stycken paket. Vi har 2 stycken 81+ spelare. Och en sällsyn spelare 75+. Jag tror att det här är så många paket vi kommer kunna öppna idag. Vi ska gå in på Sånt till Glory också och öppna det garanterade tänk om paketet också. För jag skulle ändå vilja se vad vi kan få där. Men det känns inte som att dessa paketen har varit jättebra. Helt ärligt, jag tycker inte det i alla fall. Men kom igen nu. 2 sällsynta 81+ spelare, vi får ingen walkout. Men i board. Belgien. 4, Lukaku. Nice, 85, det är bra. Det är väldigt bra. Han har uppdaterat bild också. Bolingoli, jag har längtat till Team of the Season när han fått riktigt sjukt kort. Jag hoppas att det kommer bli användbart. Okej, andra paketet fick en Bolingoli första. Kan vi få en Hazard nu? Linka upp med Bolingoli, det har varit sjukt. Det är ingen walkout. Nej, du ser det kommer 83 spelare. Nej. Jo, det kommer det. Det kommer vara Matip. Fast han är ändå ganska dyr ibland. Tror jag i alla fall. Matip. Ja, men typ 9k. Och en Tielemans också. Tielemans är riktigt underskattad. Han har 5 star fel på 4 star. Om den här killen får något specialkort.
typ något sånt ögonblickskort eller så. Han kommer bli riktigt sjuk. Jag kallar det nu. Han kommer få ett riktigt sjukt kort. Jag ska försöka göra en till dubbeluppgradering åt en plus. Och sen oavsett vad så går vi in på Sonti Glory och öppnar paketet där också. Jag borde göra en Sonti Glory video ganska snart. Men som jag sa i förra videon så försöker jag just nu att få medel slash primecom packet. Men i och med att jag vet inte riktigt om vi borde göra det. För det är väldigt väldigt svårt att få. Jag har också hört att det ska tydligen komma någon riktigt sjuk promo på fredag. Så jag, för det första är jag lite ledsen om att jag inte spelar weekly den här helgen. Men då kan jag också försöka få 2583 plus paketet till Sonti Glory. Okej, jag tror att detta blir sista. Vi kanske kan få en till, men då är det verkligen att vi försöker klämma ur det sista. Vi ska nog vänta lite, för de här har inte varit jättebra. Jag tror att jag har öppnat typ cirka 8 idag. Och vi har fått en sommer, en walkout som är sommer. Vi fick dock en bowling golly, vilket också är ganska nice. Så två stycken helt okej. Och vi får ingen walkout ur sista. Eller är det sista? Ja men Strakoska, jag tror att det är ett bra avslut på det. Nej, de här har inte varit bra. Och jag tror inte att What If-paketen kommer vara bra heller. Den här videon kommer jag nog försöka få upp klockan 6 idag. Så om den här videon kommer ut klockan 6, då vet ni att jag har lyckats. Då vill jag också jättegärna att ni ska kommentera om ni tycker om dessa tiderna. För jag brukar egentligen lägga upp videos klockan 07.00 på morgonen. Men den videon då jag packar Prime Pelé, då, den lade jag upp typ klockan 5. Och många ville se den då. Så jag tänker att vi kanske ska ändra tiderna. Vi kanske ska försöka lägga upp typ videos klockan 5, 4 eller 6. I och med att de flesta av er kommer nog hem från skolan då och sådär. Så ni får gärna kommentera om ni har någon åsikt om när ni tycker att jag ska lägga upp mina videos sådär. När ni helst vill se dem liksom. Okej, vi kommer ha en ganska sjuk Sonti Glory video väldigt snart. Men för just nu så ska vi bara öppna Tänk om-spelaren. Vi har lite paket förberedda, men vi ska bara öppna Tänk om-spelaren nu. Okej, vad behöver vi? Vi fick en PP. Så vi behöver typ en mittfält. Jag tror att vi behöver försvara egentligen. Men let's go, Tänk om-spelare. Det måste vara bättre än PP. Det måste vara ett bra, bra, bra. Kom igen, var något bra land. Portugal. Nej, du skojar. Vi fick... Så det är dags för mig att gå och lägga mig nu. Det är så eller är att den här specialen kostar typ 180-150k och sånt där. För ett 85-rated lag. Och vi fick PP två gånger. Inte ens två gånger PP:s värde är lika mycket värd som en av dessa paketen. Jag kanske åtminstone kan använda honom på detta Sonti Glory-konto. Vi får se. Men det var allting för dagens video. Måste redigera denna video nu om ni ska komma upp klockan 6. Och kommentera igen också om ni vill se mina videos i framtiden klockan 6 eller klockan 5. Men ta hand om er nu bara. Och hejdå.